Hej! Innan Istanbul, vad kommer du sen i Brunot? Innan Istanbul? Ja. Egypt. Egypten? Ja, ja. Då ska vi röntga väskan. Absolut. Hur många är borta? På veckor. Okej, okay. Då lägger vi på här. Allting, ja? Ja, precis. Vi får öppna alla väskor, verkar det som. Du har ju med dig både mat och mediciner och allt möjligt. Massa grejer. Det verkar som om mannen har hela väskorna fulla med matvaror. Något som man inte får ha. En av väskorna är ju egentligen fullproppad av olika typer av kött, misstänker jag. Jag ser att det verkar vara någon typ av plast runt omkring också. Vad är det här? Det här är någon kött. Det är kyckling. Ja, det är kyckling. Ja. Ja. Den ska vi titta på. Den här är också kyckling. Nej, speciell ris. Vad är det mer än ris? Typiska ris med mjölk. Med mjölk. Problemet är, när man reser från ett land utanför Europa, då får man inte ta med sig det. Ta med vad? Varken kött, mejeriprodukter, ingenting sånt. Jag måste vara tydlig nu. Det här, det är egentligen smuggling. Förstår du? Det här räknas som ett brott som heter smuggling. Förstår du vad jag säger? Ja, jag förstår det. Ja, och det är därför det är så viktigt att man kollar vad som gäller när man reser. Jag vet inte, det här är första gången vet jag om den här. Problemet... Det här är första gången ni stoppar mig. Ja, ja precis. Ja, men det kan ju inte jag hjälpa. Utan du är ansvarig för vad du tar med dig över gränsen. Ja, men vi ska se hur mycket det är. Plötsligt blir de avbrutna av en man som börjar skrika på Alex kollega. Om du vill inte ge mig den här, jag måste kasta på soporna. Medan jag håller på med min kontroll så är det en kollega som hamnar lite av, jag vet inte, men trubbel. Jag märker att det börjar höjas röster. Jag sa till dig att jag har köpt och betalat extra 100 euro. Och du har frågat mig hur många kilo jag sa direkt till dig. Det är instinktivt egentligen. Jag springer dit och försöker få tag på den här personen och lugna ner situationen helt enkelt. Jag sa till dig att jag så fort vi kommer runt hörnet känner jag att det kommer en armbåge mot mig. Hörru, ta det lugnt nu snäll. Vad som händer? Jag säger till dig, ta det jävligt lugnt. Ja. Du gör ju det. Om du går inte att jag får den här som... Vi avvisiterar den här personen då, och han lugnar ner sig ganska direkt. Han inser nog att det här var inte så smart. Mannen ska ha blivit arg när Thomas berättade att de narkotikaklassade läkemedlen han har i bagaget riskeras att beslagtas eftersom han inte kan uppvisa något recept. Det som hände, det är ju kommunikationssvårigheter. Han har ju liksom ingen förståelse att han har begått ett brott. Han har betalat väldigt mycket pengar för att få med de här varorna tillbaka till Sverige. Han hade... Enligt den resande betalat 100 euro extra för att få med dem här. Och det är jättetråkigt. Men det faktum är att han har ju begått fortfarande ett tullbrott. Bra, då fortsätter vi kontrollen. Medan den upprörda mannen får tid att lugna ner sig återvänder Alex till resenären med väskorna fulla av kött. Vi börjar där. Du kommer vara misstänkt för brott idag. Ja, det är så mycket. Du har över 20 kilo både i kött och mejeriprodukter med dig. Det är jättemycket. Personen har i det här fallet nästan 20 kilo kyckling med sig. Men han har också med sig nästan 10 kilo mejeriprodukter. Vilket man inte heller får ta med sig av samma anledning. Det kan, ja, men vi kan egentligen inte garantera att det är gjort på korrekt sätt enligt EU-standard. Mm. Nu är det så här. Jag behöver veta ett. Om du erkänner eller förnekar brottet. Ursäkta? Om du erkänner eller förnekar brottet. Wow. Du är ju misstänkt nu för ett brott. Det finns två saker vi kan göra egentligen. Antingen så förnekar du brott. Och så kanske det hamnar i tingsrätten. Du får gå i domstol. Eller vänta. Eller så erkänner du brott. Och så skriver vi under på ett papper. Och sen så kommer min utredare kontakta dig och ge dig en böter sen som du får betala. Det är de två vägarna vi kan gå egentligen. Ska jag betala? Ja, det är antingen det eller gå i domstol. Okay. Inte jag vill inte neka. Du vet inte, du erkänner att du har tagit med dig att du har begått en smuggling. Ja, då. Jag förstår också att det kanske inte är något man tänker på att lite kött eller lite smör skulle kunna vara så pass allvarligt. Men det är det och jag tror att alla behöver veta det, att du kan bli dömd för smuggling. Mannen blir inte bara av med sitt kött utan det blir också en dyr historia.
Eftersom det var så pass stora mängder dömdes han också till dagsböter på 6 300 kronor. Och du är lugn nu va? Inga liksom skrika här. Ja, jag skriker. Jättebra, då är jag nöjd. Jag vill här åka din sig. Ja, alldeles strax. Jag är trött. Ja, jag hör att du är trött. Vill du sitta och vänta här så länge eller vill du sitta här ute och vänta? Mm. Här ute. Ja, kan du ge mig en stol? Då mannen intygar att han är lugn så vill Thomas och Alex ta reda på mer om alla de piller han har med sig. Vad är det där? Det där. Vad är det för något? Vad är det Pregabalin? Det här är Lyrica. Lyrica, det där. Den är från Turkiet. Den här är som Viagra. Ja, men lägg det här. Lägg det här. Okay. Så att jag vet vad som är vad. Något som är ganska spännande är att det är ju en burk med svensk märkning egentligen. Och det står att det ska vara en viss preparat i det här. Det visar sig ganska fort att det är blandat. Själva tablettasken är ju från Sverige med svensk märkning, men det är ju blandat i allt från Lyrica till andra preparat. Ja, vi gjorde ju snabbt test på narkotikan, eller den misstänkta narkotikan. Mm. Och det har ju visat sig ge utslag på MDMA och så är det metamfetamin. Och det är samma. Så vi har gjort två oberoende för att säkerställa att det stämmer. Ja, precis. Så det är narkotikasmuggling. Absolut. Bra jobbat. Ja. Har du inte giltigt recept när du kommer med sådana här narkotiska läkemedel, då är det narkotikasmuggling. I det här läget så kommer du inte få behålla det. Jag är hemskt ledsen, men så är det. Med tanke på att han har med sig det han har med sig så kommer det här säkert ta flera timmar för oss att utreda och förhöret kommer ju säkert dra ut sin tid. Men han kommer ju bli rapporterad för det här brottet. En labbanalys visade att 8 av tabletterna var amfetamin och 1 gram pulver var MDMA. En mängd av de resterande tabletterna var otillåtna potenshöjande läkemedel. Nu riskerar mannen att dömas till upp till 100 dagsböter för bland annat ringa narkotikabrott. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!